Nu ska jag presentera nästa deltagare i Så mycket bättre. Och man skulle kunna kalla honom för min yngre, begåvade och fina bror. Och här har jag blåst ner som skräp på en perrong, under bortkastade skor över en eltråd. Och varje support på Södra Stå vet att fem fingrar kan formas hårt och slå upp genom stan som öppna sår. Och gatorna tillhör oss, de tillhör oss.